Då är frågan vad kostar biljetten om den kostar 150 kr mer än programmet? Programmet kostar x kronor. X kronor. Och så ska vi lägga till vad biljetten kostar. Och Den kostar alltså 150 kronor mer än programmet. Alltså den kostar X plus 150. Och Tillsammans så ska det här bli 180. Jag får att Två stycken X plus 150 är lika med 180. Så får jag subtrahera 150 på båda sidor. Så får jag att 2X är lika med 30. Dela med 2, dela med 2 så får jag att X är lika med 15 kronor. Så programmet kostar 15 kronor och biljett är ju då 15 plus 150, alltså 165 kronor. Så svar här. Biljetten kostar 165 kronor.